Neymar. Levitando o jogador do Santos. Aí o Neymar protegeu, fez o drible. Que lance do Neymar! Que golaço! Fyra mål. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är ju hårt ute och det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! James Rodriguez! Olha ali, lindo lance, golaço! Joining him, in it goes towards Olivier Giroud! Oh my goodness me! What a fantastic goal by the Frenchman! Even he is surprised! What a finish! First time ball in, Lucas, nice touch, Lamella. Oh goodness, what a goal! Is that a reversal?